Kan inte någon mod nu gå fram bara, den här. The jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the fire, the mighty fire, in the inside game burn the night. Brinner det på? Har du brunnit upp på andra sidan också? Det är inte att söka in till popstars, alltså det är... Det är på back. The gamers! Då är det dags för män att göra sig. Filma! Så roligt kan vi inte ha det. Jag har ju tre gånger ensam. Stopp! Är det där så smart? Ja, ja. Det är en inside game. Ja, nu sjunger vi! In the fire, the mighty fire, in inside games tonight. In the fire, the mighty fire, inside burns tonight. Aru! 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 Telefon! Aru! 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 Det är fan mysmodansen nu. Nu har vi uppstått vid den här klimaten. Okej, kläm mig igen så vi fixar så. Som begärde in sig. Vill du värma alla händerna här? Den här elden var exakt vänta hitåt. Så du missar någon. Vi insåg att ha lite livslåg. Hallå, ska jag sjunga lite mer då? Vi ska gråta, vi kommer skriva allting. Vi har filmar och allting. In the fire, the mighty fire, the inside burns tonight. Kom igen. In the fire, the mighty fire, the inside burns tonight. Kom igen nu, hej! Är du med? Hörrni, det här är riktigt roligt. Det är riktigt roligt. Det är som att jag köper en till och sälja. Korv, korv! Vi kan grilla korv. Så blir det bränna. Nej. Det blir så. Är insatt korv? Korv! Korv! Insatt korv! Det är att han håller ställningarna på forumet så länge medan vi är här. Fixa!